Är du en av alla golfare som då och då slår lite sneda slag på golfbanan och undrar varför du inte blir bättre? I den här kursen kommer jag att gå igenom grunderna i tekniken, i din fysiska styrka och rörlighet och även inom den mentala biten. Jag kommer alltså hjälpa dig att hitta en golfsving och ett spel som håller i längden och jobbar från grunden. Kursen kommer att passa både dig som nybörjare men också bättre spelare, till och med proffs. Så häng med på kursen. Jag lovar att du inte kommer att ångra dig.